Klockan. Så, nu är klockan 12. Och vi ska starta det här webbinariet om sexuell hälsa hos personer med funktionsnedsättning och kronisk sjukdom. Ni är varmt välkomna, alla deltagare. Det här webbinariet är ett samarbete mellan Julia Baner som är forskare på Lunds universitet och projektet Min sexualitet, min rätt som drivs av Funktionsrätt Sverige och RFSU. Frågor från er deltagare tar vi gärna emot. Ni är välkomna att skriva i chatten så kommer vi att samla ihop alla frågor och läsa upp och besvara dem i slutet. Ni kommer även att ombes göra en utvärdering alldeles i slutet av webbinariet och ni hamnar på den utvärderingen automatiskt när ni loggar ut från mötet. Vi är jättetacksamma om ni tar en minut att fylla i den. Talare på det här webbinariet är Julia Baner som är forskare på Lunds universitet och Hanna Öfors som är projektledare på Min sexualitet, min rätt. Och jag hälsar båda er två välkomna och så lämnar jag först ordet till Julia. Varsågod Julia. Tack så mycket. Då ska jag börja med att presentera mitt forskningsprojekt lite kort. Och sen kommer vi ha överlappande presentation med Hanna utifrån våra gemensamma teman. Så då kan vi gå till nästa bild. Lena. Jag kan börja med att berätta att det jag håller på med är ett tvåårigt forskningsprojekt finansierat av Forte, där jag undersöker bristande tillgänglighet och diskriminering och upplevda problem som kan leda till svårigheter när det gäller dejting, sexuella relationer. Och jag har gjort intervjuer med personer med olika typer av funktionsnedsättningar och kroniska sjukdomar. Och jag kommer använda de här resultaten i utvecklingsarbetet tillsammans med berörda verksamheter. Och det kommer vi göra tillsammans med projektet Min sexualitet, min rätt. Julia, innan du fortsätter, det finns en massa kommentarer i chatten om att du hörs lite dåligt. Har du möjlighet att höja volymen på något sätt? Okej, ska försöka. Hörs det bättre nu? Nu har jag höjt till max. Nu hörs du lite bättre här hos mig i alla fall. Då hoppas vi att det funkar bättre. Annars får ni skriva igen så gör jag ett nytt försök. Då kan du få ta nästa bild, Lena. Och båda våra projekt har funktionsrätt som utgångspunkt. Och det handlar ju i grunden om FNs konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Den antogs i Sverige 2008 och alla lagar och all offentlig verksamhet ska ju följa konventionens artiklar. Det finns många relevanta konventioner, artiklar menar jag, till exempel jämlikhet och icke-diskriminering, rätt att leva självständigt och delta i samhället, och respekt för privatlivet. Men jag ska lyfta fram två artiklar som vi arbetar specifikt utifrån. Den första är artikel 23, respekt för hem och familj. Och där står det att konventionsstaterna ska vidta effektiva och ändamålsenliga åtgärder för att avskaffa diskriminering av personer med funktionsnedsättning i alla frågor som gäller äktenskap, familj, föräldraskap och personliga förbindelser på lika villkor som för andra. Nästa artikel som vi vill lyfta fram är artikel 25, hälsa. Och där står det att
Personer med funktionsnedsättning har rätt att åtnjuta bästa möjliga hälsa och utan diskriminering på grund av funktionsnedsättning, även när det gäller sexuell hälsa. Sexuell och reproduktiv hälsa står det i artikeln. Då kan vi gå vidare till nästa bild. Och vad är då sexuell hälsa och sexualitet? Det är ju ett väldigt komplext område, men låt oss börja med begreppet sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. SRHR är det förkortat till. Och det är ett tillstånd av fysiskt, känslomässigt, psykiskt och socialt välbefinnande i förhållande till alla aspekter av sexualitet. Det är också att man ska ha ett positivt förhållningssätt som bekräftar den roll som njutbara sexuella relationer, tillit och kommunikation spelar för självkänslan och det allmänna välbefinnandet. Sen har vi begreppet sexualitet som beskrivs som en central del av att vara människa genom hela livsloppet. Och sexualitet är också ett samspel av biologiska, psykologiska, sociala, ekonomiska, politiska, kulturella, legala, historiska och religiösa aspekter. Sen har vi begreppet HBTQIA som är ett paraplybegrepp för homosexuella, bisexuella, transpersoner, personer med queera uttryck och identiteter, inklusive asexualitet, samt intersexpersoner. Så de här begreppen kommer vi använda oss av i presentationen. Och som ni förstår så är sexualiteten väldigt komplext, och i den här figuren som illustrerar den här bilden så ser vi två personer som håller om och kysser varandra, och omkring dem så är det tre bubblor i olika färger. Och det handlar om den personliga nivån i den ena bubblan, där varje person ju har sina unika begär, önskemål och föreställningar om vad den vill ha i ett sexuellt möte. Sen är det den andra bubblan som omger de här personerna som är blå, och där står det den sociala nivån. Och det handlar om vad som sker i mötet när två personers unika förutsättningar ska förhandlas med ord men också med kroppsspråk. Hur förmedlas vad den ena vill och hur kommer man överens om det i en sexuell situation? Den tredje bubblan handlar om den kulturella nivån och vad som anses acceptabelt och inte i samhället. Och detta lär vi oss från barndomen och genom hela livet. Vilka normer som finns, attityder och vilken kunskap som ges om vilka kroppar och sexualiteter. Och hur de gestaltas i media och populärkultur till exempel. Och den kulturella nivån är ju en sorts samhällsnivå. Och det kan ju också handla om lagar kring tillåtna sätt att ha sex och relationer. Till exempel så är det ju i vissa länder förbjudet med homosexualitet. Och då påverkar det såklart det sexuella mötet mellan homosexuella personer. Men också hur de ser på sig själva, hur de kan utveckla sin identitet och självkänsla. Så i vår presentation så kommer vi fokusera på de här frågorna utifrån funktionsnedsättning och kroniska sjukdomar samt dövhet, som är en språklig minoritet men som av samhället ofta ses som en funktionsnedsättning relaterad till hörsel. Och för att sammanfatta det här komplexet så sa Gisela Helmius, sociolog, var helst två människor är tillsammans sexuellt är samhället med som tredje part. Och det är just det här samspelet som vi kommer att belysa. Och då kan vi gå till nästa bild där jag beskriver deltagarna lite kort. Och här visar jag en bild där det finns 9 olika symboler för tillgänglighet. Till exempel en ledarhund, en rullstol och ett öra som är överstruket. Och det är för att illustrera att i mitt material så finns det deltagare med många olika typer av tillgänglighetsbehov. Men jag har intervjuat hittills 62 personer. De är mellan 22 och 61 år gamla. Det var 35 kvinnor, 2 icke-binära personer, 25 män, varav en hade transerfarenhet. De hade alla möjliga sexuella läggningar, asexuella, homosexuella, bi, pansexuella. Några var osäkra.
heterosexuella, polyamorösa och eller BDSM-utövare. Och 37 av dem var ensamstående, 23 hade partners och 12 hade barn. Och de bor runt om i Sverige i städer av olika storlek. Så det är en brokig skala av personer. Och det som presentationen kommer handla om är då preliminära resultat. Jag har inte hunnit analysera allt material ännu. Men de teman som jag kommer ta upp är att många har fått otillräcklig information och otillräcklig sexualundervisning. Att många upplever negativa attityder och bemötande. Att man har internaliserat fördomar som andra har om en själv och att det leder till låg självkänsla. Många är osäkra kring dating, sex och relationer, hur det funkar och så vidare. Otillgänglighet som kan vara olika beroende på personen. Vissa som har blivit utsatta inom vård och omsorg, men också våld i nära relationer. Familjens påverkan, ibland oönskad, på en sexualitet och relationer. Att man har mött brist på kompetens inom vård och omsorg och stöd och service kring sexualitet och funktionshinder. Att man inte har fått tillräckligt med stöd, service eller insatser kring de behov man har. Och sen kommer jag också ge några förslag på förbättringar och strategier som deltagarna har delat med sig av. Då lämnar jag över ordet till Hanna. Ja, tack. Precis som Lena var inne på i början av den här presentationen eller webbinariet, så kommer jag från projektet Min sexualitet, min rätt. Och vi ska också dela med oss av resultat idag från en kartläggning som vi har gjort under det senaste året. Ja, vill du ligga med mig då, står det här på skärmen. Och det är alltså namnet på den rapport som vi har lanserat med våra resultat av en kartläggning. Och jag ska berätta lite kort om våra olika organisationer. Min sexualitet, min rätt är alltså ett samarbetsprojekt mellan Funktionsrätt Sverige och RFSU. Funktionsrätt Sverige är en paraplyorganisation för funktionsrättspolitiska organisationer. Vi samlar 49 olika medlemsförbund som är egna organisationer, men som då delar en grundvärderingar och jobbar med rättighetsfrågor. RFSU, Riksförbundet för sexuell upplysning, har 17 lokalföreningar och jobbar med just sexuell upplysning på olika sätt över hela Sverige. Och det här är alltså ett treårigt arbetsmansprojekt som nu har pågått i 1,5 år. Lite kort om resultaten ifrån vår kartläggning. Så har vi då sett bristande sexuell hälsa, att personer upplever att deras funktionsnedsättning eller kroniska sjukdom påverkar den sexuella hälsan negativt. Också upplevelse av avsexualisering och skam. Precis som att omgivningen, som Julia var inne på, att omgivningen påverkar oss, så är då samhällets avsexualisering av personer med funktionsnedsättning en tydligt tema och vad det gör med människors känsla av sig själva. Ett annat tema är ju föräldraskap. Våldsutsatthet är också ett väldigt tydligt tema. Vi vet att personer med funktionsnedsättning och kronisk sjukdom har en större
risk att bli utsatta för våld. Och sen begränsningar av familj och omgivning och även begränsningar av sig själv. Ja, så kommer jag också ta upp senare lite extra utsatta grupper som kan handla om då ett intersektionellt perspektiv, det vill säga andra maktordningar som påverkar vad du har för utrymme att utforska. Här är ett citat som, nu tror jag i och för sig att vi hoppade över några bilder, men ja, ett citat här då. Min sexuella lust är kraftigt påverkad av stroken. Att ha minskad känsel i kroppen påverkar också sexlivet. Sex känns inte som förut. Den sexuella hälsan påverkas av flera faktorer. Endast 2 av 5 upplever att man har en god sexuell hälsa, vilket är en väldigt låg siffra. Över hälften anger att funktionsnedsättningen eller sjukdomen har en negativ effekt på en sexuella hälsa. Det skiljer sig mellan olika typer av tillstånd hur det här påverkas på. Det med nedsatt rörelseförmåga och det med kronisk sjukdom upplever mest negativ effekt på den sexuella hälsan. Många berättar om att det ofta är olika mediciner och behandlingar som påverkar den sexuella hälsan negativt. Inte bara sjukdomen eller funktionsnedsättningen i sig. Och det här var ju ett tema som återkom även i mina intervjuer. Hur man förhåller sig till de här normerna som finns i samhället och som man känner att man kanske inte passar in i. Och jag ska också visa några citat. Det första är av Arvid som har en fysisk funktionsnedsättning. Och han sa att mitt mående gör det jobbigt för mig att spendera en hel natt i samma säng med någon. Jag trivs bäst att sova själv, vilket inte många kvinnor tycks gilla. Jag har problem med ryggen, behöver ofta gå på toaletten på natten, behöver byta sovställning ganska ofta och det är svårt för mig att bortse ifrån att det stör, att jag håller på och så, och då kan jag istället inte sova. Det jobbiga är att inte veta från en timme till en annan hur jag egentligen mår och hur min kropp ska bete sig. Det tar ofta bort mycket av glädjen och förväntningarna på sex och annan närhet. Det blir ibland till och med något jobbigt. Och jag tycker att Arvids citat belyser på ett bra sätt det här samspelet mellan funktionaliteten och normerna i samhället om hur en relation ska vara. Att man ska sova tillsammans och så vidare. Och ett annat exempel handlar om hur de här fördomarna om funktionalitet och sexualitet internaliseras, alltså hur man införlivar det i sin egen identitet och syn på sig själv. Och där är det Meja som också har en fysisk funktionsnedsättning som säger att jag skrev med en kille på Tinder och vi skulle ses och gå på promenad. Men då tänker jag ändå att varför? Jag är en person som övertänker ganska mycket. Så då tänkte jag, varför han vill träffa mig? Jag sitter ju faktiskt i rullstol. Det är ändå svårt att förstå vad han säger för vits med det. Och det är väl normer på något sätt. Varför skulle man vilja ha en tjej i rullstol? Det är ju ändå en rullstol. Även om jag vet att jag är en härlig tjej. Jag har ju mycket att erbjuda. Men det blir ändå att rullstolen väger mer. Så. Ja, och nästa tema som vi har sett är då avsexualisering och skam. Jag har heller aldrig sett bilder på personer med normbrytande funktion som har sex. Inte i sexualundervisningen på skolan eller någon annanstans har jag talats om att man kan ha sex fastän man lever med en funktionsnedsättning. Och orsaken ligger då i samhällets syn. Det finns många antaganden om att
målgruppen inte har sex eller kan bli gravida. Man ses många gånger ofta inte som sexuella varelser överhuvudtaget. Man både avsexualiseras och hypersexualiseras. Det är alltså inte så lätt att hamna på den skalan där andra är, där det är en naturlig del av ens person, utan antingen då avsexualiseras personen helt eller så blir en extrem åt det andra hållet. Detta är även något som påverkar sexualundervisningen i skolan. Och sex- och funktionsnedsättningar inte tas upp. Och det är också något som vi såg i citatet, att man ser en brist på det området. Att du kan inte hitta ställen där du själv kan identifiera dig med det som berättas om i sexualundervisningen i skolan. Och hos vården kan avsexualiseringen leda till att vårdpersonal inte pratar om sex med personer med funktionsnedsättning och kronisk sjukdom. Och även många av mina intervjupersoner pratade om de här bristerna inom hälso- och sjukvård, psykiatri, olika former av stöd och service. Och första citat på det här temat kommer från William som blev ryggmärgsskadad efter en olycka. Jag skadade mig när jag var 22. Jag tror det är rätt vanligt att sex var en stor grej för mig just då. Jag var liksom intresserad av det och så. Men det pratades inte om det, någonting alls. Jag hade ju behövt komma i kontakt med en sexolog när det gäller det. För jag visste liksom inte vad njutning var längre. Och alltså sexlivet för mig hade slutat helt. Och det var nog största anledningen till att jag gick in i en depression faktiskt. Så jag hade behövt alltså kunskap och förståelse. Det är nyckeln till välmående och så. Och det fick jag inte. Så jag tyckte det var jättetråkigt. Så. Och i nästa citat så är det Jens som har en neuropsykiatrisk funktionsnedsättning men också psykisk ohälsa. Och han berättade att jag har vid flertalet tillfället varit i kontakt med psykolog. Min sexualitet har aldrig kommit på tal vid någon av dessa kontakter. Jag har velat tala om min sexualitet men inte vågat föra den på tal själv. Vilket lett till att jag ej kunnat tala med någon annan om det även fast jag velat. Och ett tredje exempel är från Sandra som har haft flera sällsynta diagnoser sedan barndomen. Någonting jag har lärt mig väldigt tidigt är att jag stänger av. De kan genomföra de mest brutala undersökningarna utan att jag egentligen uppfattar att det är obehagligt. För jag är inte där. Jag går ur. Och sen så känner jag efteråt. Men för det mesta gör jag inte ens det, för det finns ingen vits med det. För det går ändå inte att göra ogjort. Och det är ju liksom någonting jag har fått jobba på att lära mig att inte göra i sammanhang när jag vill vara närvarande. Till exempel med min man. För det var faktiskt en kille som jag dejtade innan min man som påtalade att han tyckte att jag var ju inte där. Min kropp var liksom ett föremål för mig. Det var liksom inget som jag direkt hade någon koppling till. Som jag direkt brydde mig om särskilt mycket. För jag hade aldrig känt att jag hade någon rätt till mig själv. Så de här exemplen visar att det är ju många som har olika typer av erfarenheter från hälso- och sjukvård och stöd och service där man på olika sätt inte får information, blir tillfrågad eller att man har behandlats på ett sådant sätt att en syn på kroppen och sexualiteten har skapat stora spår i ens identitet och självbild som påverkar relationer senare i livet. Och nästa tema då är föräldraskap. Citat här som är, vågar inte skaffa barn delvis för att jag mött diskriminering utifrån min funktionsvariation inom sjukvård och arbetsliv så många gånger. Det skulle inte kännas etiskt rätt att sätta någon oskyldig med delvis min genetik till en värld där så få bryr sig om att motverka diskriminering.
Och det här är också då ett exempel på hur omgivningens, hur förutsättningarna helt enkelt, och hur omgivningens syn på personer med funktionsnedsättning och kronisk sjukdom ändå kan påverka valet. Påtryckningar från andra att avstå barn på grund av ens funktionsnedsättning förekommer då. Samtidigt upplever man ett samhälle att samhället inte ens reflekterar över att man skulle kunna bli förälder, av vilket också i sin tur påverkar vilket stöd som kanske finns. Och att ta beslut om att inte skaffa barn för att man upplever att det inte skulle orka eller kunna uppfostra och ta hand om ett barn. Och bemötande från vården och förlossningen när man har en funktionsnedsättning är också någonting som påverkar, och den är då inte alltid så positiv, utan det kan finnas fördomar och stigman där som påverkar. Vissa nekas fertilitetsbehandling med hänvisning till funktionsnedsättning och i förlängningen också föräldraförmågan. Och det var även några av mina intervjupersoner som pratade om sina tankar kring föräldraskap. I det första exemplet så är det Armand som är blind sedan tonåren, då han fick en synnedsättning. Och han berättade att många så här existentiella frågor liksom snurrade runt i huvudet. Kan jag någonsin ha familj? Kan jag klara mig själv? Kan jag ta hand om en familj? Många sådana grejer blev kanske viktigare än det hade blivit om jag hade fått vara en så kallad vanlig tonåring som kanske inte riktigt tänker på de sakerna just då. För mig blev det ju livsviktigt med en gång. Och sen är det klart att det där med kärlek och så, man tänker, vem vill ha mig? Hur kommer det gå liksom? Hur kommer det funka? Många sådana saker. Och i nästa exempel så är det Konrad som har en neuropsykiatrisk diagnos och som är nybliven förälder. Och han berättade att det tog lång tid att få stöd från kommunen, så jag har haft en period som jag inte har bott tillsammans med min sambo och dotter. Och sen så har jag tränat lite på föräldraskapet på egen hand med dotter. Och sen när det börjat fungera bättre hade vi kunnat bo ihop igen. Så att det är en sån fördröjning på att få hjälp, det blir ju ganska stora konsekvenser. Och här handlar det om stöd från socialtjänsten då, som han behövde kring sin autism och strategier kring föräldraskap och att få ihop det med de tillgänglighetsbehov han har. Och där det fanns också upplevelser av att det inte riktigt fanns den kompetensen hos socialtjänsten. Och ett tema då som är väldigt tydligt sen tidigare också med extra utsatthet, det är ju just våldsutsattheten. Eftersom jag har de diagnoser jag har så kan jag inte läsa situationer och därmed avgöra vad jag blir utsatt för. Och den insikten brukar komma lång tid efteråt, och då är eventuell anmälan för sent. Här har vi en jämförande graf som är då en jämförelse mellan våran kartläggning som vi har gjort och en kartläggning som Folkhälsomyndigheten gjorde 2017 på hela befolkningen. Så här kan man då se tydligt att målgruppen för projektet, alltså personer med funktionsnedsättning och kronisk sjukdom, är betydligt mer utsatta för våld när det kommer till flera olika aspekter då, helt enkelt. Vi kan också se att det förekommer våld i just ett flertal gånger. Det är många som har skrivit att de har blivit utsatta mer än en gång
för olika typer av våld. Kvinnor och transpersoner och icke-binära är mer utsatta för alla former av våld. Bi- och pansexuella, samt det som definierar sin sexualitet som queer, är mer utsatta än homo- och heterosexuella. Och män söker i lägre utsträckning stöd från sin omgivning vid våld. Och även i mitt material fanns exempel på våldsutsatthet. I ett första exempel så är det Lena som är blind som berättar att när hon var yngre så blev hon lurad av en man från en dating-sida. Och sen när hon anmälde honom så fick hon frågan: hur kunde du som synskadad hoppa i säng med någon du inte känner? Och det är ju lite fördomsfullt att inte få samma bemötande som personer utan funktionsnedsättning, som ju också kan bli utsatta på olika sätt. Utan här handlar det också om att kunna dejta och att kunna vara deltagande i samhällslivet på samma sätt som andra. Och Vilma, som har en intellektuell funktionsnedsättning, berättar om att hon har varit utsatt för sexuella övergrepp. Just nu klarar jag inte av ett förhållande med tanke på vad jag har varit utsatt för. Jag har försökt att ha en pojkvän men kände att det inte blev bra. För jag kände att tänk om den här killen försöker att göra mig illa. Så det kan ju sätta spår långt fram i livet. Men jag har även ett exempel på en person som har utsatt andra för våld. Det är Daniel med en intellektuell funktionsnedsättning som berättar. Vi bråkade för mycket, jag och min flickvän. Och så var jag inte så snäll mot henne heller. När hon inte ville hjälpa till så slog jag på henne också. Jag har inte så många vänner. Det är mest min kontaktperson och sånt. Mina vänner tog avstånd från mig på grund av att jag gjorde fel mot henne. Jag ville bättra mig, men det får jag inte visa nu, känns det som. Och här tänker jag att det är också viktigt att ge stöd till förövare. Och att erbjuda det stöd som gör att de kan få bättre strategier i relationer och så för framtiden. Så det våldspreventiva arbetet behövs ju för både offer och förövare. Och här kommer vi återigen in på lite olika sätt som man kan bli begränsad av familj och nära omgivning. När jag träffade min man trodde jag att det var en sommarflirt. När det började bli mer seriöst försökte jag stöta bort honom och sa att jag kommer bli sämre. Hans föräldrar ifrågasatte vår relation. Men sen flyttade vi ihop och så småningom förstod de att det var seriöst. Men när jag började bli sämre så sa jag: bara så du vet, det har varit kul i alla dessa år, men jag är nöjd. Nu gör vi slut. Och det här är ett exempel då på hur man kan känna sig begränsad både av sig själv och av sin omgivning. Och en fjärdedel känner sig begränsade av sin nära omgivning eller sig själva när det kommer till att välja vem de ska ha en kärleksrelation eller leva tillsammans med. Yngre personer och de med intellektuell funktionsnedsättning upplever det här i högst utsträckning. Det med intellektuell funktionsnedsättning uppger i viss utsträckning att andra kan bestämma om man ska ha sex eller onanera. Och att det kan vara svårt att få vara i fred där man bor. Och bland mina intervjupersoner så togs också familjens påverkan upp av några personer. Och My, som har en intellektuell funktionsnedsättning, har inte vågat prata med sina föräldrar om problem med sin pojkvän som hon annars brukar göra. Hon sa: jag vill inte göra dem besvikna. Mina föräldrar kan vara ganska skeptiska och ha åsikter om vilken partner jag väljer. Nu när de väl gillar honom vill jag inte förstöra det.
Man kan ju ändå ändra på sig och bli mer förstående om jag har tur. Och Asim, som är döv och homosexuell, berättade: om jag träffade någon person så skulle jag... Det är svårt. Jag tänker också på min familj. Hur ska de acceptera den här personen? Hur ska jag informera? Jag måste informera personer jag träffar att min familj kanske inte har rätt inställning till homosexualitet och så vidare. Så här ser vi att i vissa situationer så har familjen oönskat stort inflytande på den partner man väljer eller hur det går i relationen. Några ytterligare exempel då på hur olika maktordningar kan samverka från ett intersektionellt perspektiv. Asexuella är en grupp som genomgående upplever en sämre situation än andra. Och personer med intellektuell funktionsnedsättning upplever sig mer begränsade än andra. Kvinnor, transpersoner och icke-binära är mer utsatta för alla former av våld. Och bi- och pansexuella män kan i lägre utsträckning vara öppna med sin sexualitet. Och när det gäller asexualitet så funderade vi en del på mellan våra projekt vad det kan bero på att man upplever sig ha sämre sexuell hälsa. Och den här bilden visar då Pride-flaggan för asexuella. Och en av mina intervjupersoner som jag har kallat Dylan, som har neuropsykiatrisk diagnos och psykisk ohälsa, hon sa så här: jag är asexuell och blir aldrig tagen på allvar när jag pratar om det. Jag vet att många andra asexuella utan diagnoser inte heller blir tagen på allvar. Men varje gång jag nämner det för någon får jag alltid höra att det beror på mina diagnoser. Att som 38-åring bli bemött med kommentarer som "men det är bara för att du är oerfaren, lille vän" är helt hopplöst. Så vi tror att det beror mycket på att det finns en okunskap om asexualitet i samhället. Och denna upplevelse nämner Dylan till exempel även inom HBTQ-communityt. Att man inte blir tagen på allvar helt enkelt. Men nu tror jag att vi hoppade över en bild, eller den försvann. Vi kommer in på ett nytt avsnitt här som handlar om dating. Som jag har haft i mitt material men som inte fanns med i enkäten. Och där har jag, det är ju väldigt många olika erfarenheter. Men ett exempel som jag ska ta är från Albert som är blind. Och han sa att jag tycker nog dating är i praktiken otillgängligt för mig. Personer är för ovana vid att bemöta någon som inte ser, i kombination med att jag kan vara rädd för att våga misslyckas. Datingappar är inte helt tillgängliga och mycket handlar om bilder. Ibland finns tekniska otillgängligheter som gör att det inte fungerar med skärmläsare. Krogmiljön är besvärlig när man inte ser, hög musik i kombination med att man kanske inte hittar, och svårt att välja att leta upp någon om den inte är omedelbart intresserad. Och det som andra också har berättat om är otillgänglighet och också en negativt bemötande när man har varit där. Åh, är du här som är funktionshindrad? Alltså att man får det här nedvärderande bemötandet. Och också att det är svårt beroende på vilka tillgänglighetsbehov man har att få det att fungera i vissa miljöer där det kan vara mycket ljud och mycket som händer runt omkring. Och personer med neuropsykiatriska diagnoser berättar också att det är svårt att veta i dating hur man ska tolka signaler och vad det betyder när man säger en viss sak och så vidare. Så det här är ett ganska stort tema som man kan kontakta mig senare om man vill veta mer om. För nu går vi över till ett annat tema som jag har haft som handlar om välfärd och samhälle. Och det är ju den där kulturella nivån som jag pratade om i början och hur det spelar in. Här har vi Rebecca som har sällsynta diagnoser och hon säger att all ork försvinner till hantering av sjukdomen och kontakter med hälso- och sjukvård. Och har man som jag barn finns det inget utrymme för en själv.
Så hon känner då att det är svårt att få utrymme för sexualitet och relationer när det är så mycket som handlar om att hantera det här med vårdkontakter och sitt mående. Speciellt då när det inte fanns så mycket förståelse heller för hennes sällsynta diagnos som var väldigt sällsynt. Arvid, som vi har träffat på tidigare, som använder rullstol, han beskriver så här. Det finns en stress eller trötthet relaterat till det dagliga livet där vi behöver ansöka om stöd och fixa allt som andra utan funktionsnedsättning inte behöver bry sig om. Det kan lätt bli en oro eller stress. Det finns ofta väldigt många omständigheter i livet som ska fungera för oss med funktionsnedsättning för att livet ska vara riktigt bra. Och om en sak inte fungerar så är vi ofta tillbaka där vi början. Det känns som att man alltid har en fot i utanförskapet. Man är sårbar. Och all den här hanteringen av funktionsnedsättning i relation till välfärdsinsatser och så vidare tar ju väldigt mycket energi, tid och också resurser på olika sätt. Och det gör att vissa då har valt att inte ha en relation eller att helt enkelt försöka ordna det på andra sätt i sitt liv. Tänka att det är något för framtiden eller det är någonting när jag har pluggat klart, för att det tar så mycket energi nu att kämpa för att få det stöd jag behöver och så vidare. Så det är viktiga aspekter att ta med i när man tänker på att det handlar inte bara om en funktionsnedsättning eller kronisk sjukdom, alltså individen, utan att det är hela systemet runt omkring en person. Men jag bad ju också mina intervjupersoner att berätta om vilka strategier som har varit lyckade för dem. Och en sak var att man letar efter information på nätet och i sociala medier om man inte får tag i den hos hälso- och sjukvården eller habiliteringen till exempel. Och man hittar förebilder oftast på nätet eller sociala medier, andra personer med funktionsnedsättning eller kronisk sjukdom som pratar öppet om sexualitet i relationer. Vissa säger att man ska bara våga experimentera och gå utanför sin bekvämlighetszon. Det är några som har nämnt att testa på BDSM, alltså bondage, disciplin och sadomasochism. Vissa har sagt att de har försökt hitta grupper med likasinnade och det har varit både online, Facebookgrupper eller in real life i olika föreningar till exempel. Och det behöver inte nödvändigtvis handla om föreningar som har en inriktning på funktionsnedsättning. Det kan vara utifrån ett intresse man har, en hobby, och att på så sätt försöka utöka sitt nätverk. Många berättar att de försöker bygga sitt självförtroende genom att skaffa sig en utbildning, ett jobb eller ett ideellt uppdrag. Och att det har gjort att de känner sig behövda i samhället. Att de känner att de har ett värde i sig själva och att de bidrar. Och att på något sätt arbeta emot den här synen på att personer med funktionsnedsättning eller kronisk sjukdom, de är bara hjälpbehövande och bara kräver mycket. Utan att man faktiskt är en del av samhället och bidrar. Några personer sa att Tinder faktiskt inte bara är för dating, utan vissa har bara börjat prata med folk där och faktiskt fått vänner som de håller kontakten med, även om det inte är något sexuellt, att på det sättet öva på att prata med andra. Och när det gäller det här steget om man kanske väl ska bli tillsammans med någon, att det är viktigt att vara ärlig med sina behov och sina åsikter så att man beskriver man kommer att behöva i en relation och att det kanske inte är i enlighet med normerna i samhället, men att också vara ärlig med att det är så här jag behöver ha det för att en relation ska funka för mig. Och så är det flera som säger att men det är viktigt att ändå våga fråga om råd och hjälp även om det känns tabu. Det är vår rättighet utifrån funktionsrättskonventionen och hälso- och sjukvårdslagen och så vidare. Det är faktiskt en rättighet att be om hjälp. Och sen är det inte säkert att den man har kontakt med kan svara på frågorna
Men då har de i alla fall ansvaret att hänvisa en vidare till en sexolog eller någon annan som kan hjälpa en. Några slutsatser då har vi kommit till här i slutet. Och det första vi har pratat om handlar om att beroende på typ av funktionalitet och tillgänglighetsbehov så finns det ju olika utmaningar och utsattheter. Men det är viktigt med ett intersektionellt perspektiv. För att alla som har autism eller alla som har en viss kronisk sjukdom är ju inte likadana. Utan man är ju även ett visst kön, sexuell läggning, ålder, kulturell bakgrund och så vidare. Så att det är viktigt att se att man är olika. Och oavsett typ av funktionalitet och tillgänglighetsbehov så finns det många gemensamma erfarenheter. Och det handlar ofta om okunskap från omgivningen. Det handlar om avsexualisering. Det handlar om snäva och exkluderande normer. Det handlar om otillgänglighet på olika sätt. Och här kommer vi in på då behov. Vi har behov på samhällsnivå att förändra attityder, normer och politik för att ge mer gestaltningar och bilder av sexualitet och funktionalitet som bryter mot normen och att normalisera det på ett sätt, visa att alla människor är olika. Vi har också organisationsnivå, att i de här olika verksamheterna, till exempel hälso- och sjukvård eller personlig assistans, att det kan behövas kompetenshöjning. Det kan också behövas riktlinjer för hur man ska prata om de här frågorna. Och också mer information som man kan ge till de som behöver det. Och sen då på individnivå. Många upplever ju att de behöver ett erkännande. De vill ha ett erkännande och har rätt till det av att vara en sexuell person. Man kan också behöva speciellt stöd och en gemenskap med andra. Och här är det såklart beroende på vem man är, men att respektera varje persons unika behov och förutsättningar och försöka se till att matcha då med rätt information och kompetens och också försöka arbeta gemensamt kanske på de här olika nivåerna. Ja, och lite om vad som händer nu. Jag inser också att det försvann en bild i början där jag skulle presentera lite mer vad det är vi har gjort. Så jag tänkte jag passa på att göra det nu så att det i alla fall blir lite tydligare. Och då är det alltså att inom ramen för Min sexualitet, min rätt så har vi gjort en stor kartläggning som har byggt på 2 stycken enkäter. En lite större enkät som skulle spegla så mycket som möjligt Folkhälsomyndighetens enkät som jag nämnde tidigare och en som är gjord på lättare svenska och som är tänkt att vara lite tillgänglig då med bland annat bildstöd. Och sen har vi också gjort erfarenhetsinsamlingar där vi har hittat de här citaten då från personer som har fritt fått berätta om sin erfarenhet kring sexualitet och då. Så det kanske blir lite tydligare då i alla fall vad vi har fått resultaten ifrån. Och vi ska alltså då starta med den här med det här resultatet ett långsiktigt förändringsarbete och hitta teman för vad det är som behöver förändras framförallt nu framöver. Och där har vi ju nu presenterat några av de viktigaste temana i alla fall. Och det här ska vi göra genom att involvera lokalföreningar och medlemsförbund i våra respektive organisationer och uppmuntra också de här parterna att komma med egna initiativ och samverka kring frågorna utifrån
jag har egna erfarenheter men också möjligtvis utifrån våra rapportresultat. Och vi ska fortsätta sprida resultaten från kartläggningen. Och ja, kanske särskilt viktigt nu då om det är fortfarande vissa otydligheter, men att ni gärna får läsa vidare om rapportresultaten i rapporten helt enkelt, som finns tillgänglig på projektets hemsida bland annat. Och utifrån våra respektive resultat så kommer vi framöver samarbeta kring att ordna workshops med intresserade myndigheter, organisationer och verksamheter. Utifrån, ja, men hur kan ni använda de här resultaten i ert fortsatta utvecklingsarbete för att föra in mer funktionsrätts- och sexualitetsperspektiv? Så att ni får gärna höra av er efteråt och boka in oss för en sådan workshop. Och här finns då våra kontaktuppgifter när det gäller rapporten från projektet Min sexualitet, min rätt. Hanna, kanske du vill beskriva era kontaktuppgifter? Ja, det lättaste sättet att komma åt rapporten är att helt enkelt söka på sexualitet på funktionsrätts hemsida www.funktionsrätt.se. Och på RFSU:s hemsida så finns det då en sida som heter rfsu.se/funktionsrätt, där man också kan hitta rapporten. Om man har frågor eller vill ha vidare kontakt med oss så kan man mejla till minsexualitet@funktionsrätt.se. Och när det gäller min mejladress så är den julia.baner, bahner@soch, det vill säga soch.ly.se. Och jag har även en projektblogg om forskningsprojektet där man kan läsa om tidigare inlägg som är www.stg.blogg.ly.se. Och jag tror att vi kanske har några minuter för frågor. Ja, vi har fått en fråga som lyder: är ert mål enbart att sprida resultaten? Eller har ni någon tanke på hur ni ska arbeta vidare med dem, förutom att uppmuntra andra att använda dem? Ja, vi har nu 1,5 år på oss kvar i projektet där vi håller på att bearbeta resultaten för att ta fram mer tydliga politiska ståndpunkter eller policyförslag till och med. Inom ramen för våra fokusområden. Så vi kommer ju att egentligen jobba för politisk förändring utifrån de här resultaten. Ja, för min del som forskare så handlar det om då de här workshopsen där vi kommer ju försöka jobba väldigt konkret med hur verksamheter kan förbättra sin kompetens och metoder kring de här frågorna. Och på så sätt hoppas ju vi vara ett stöd i det, att diskutera det helt enkelt, vilka förbättringsområden som man kan utveckla i sin verksamhet. Och det kommer jag att göra under lång tid framöver. Då har vi en till fråga. Har ni tillfrågat personer om sex som självskada i ert material? Nej, jag har nog inte direkt haft en sån fråga i intervjun. Däremot har det varit vissa som har kommit in på det själva, där de har beskrivit att de har använt det, kanske inte med just de orden självskada, men när de har beskrivit det så går det att förstå på det sättet, och att de inte har varit nöjda med situationer som har hänt eller att de har mått dåligt och så.
Och jag vet inte hur det är. Jag tror inte att det var en fråga i enkäten, Hanna, eller hur? Nej, precis. Det var inte en fråga i enkäten, utan vi skulle framförallt då försöka spegla Folkhälsomyndighetens enkätfrågor, och vi var tvungna att också välja ut ett antal. Så den här frågan föll bort på det, genom det. Sen har ju vi också haft möjlighet för människor att berätta fritt om sina erfarenheter. Och där tror jag inte att vi har fått in någon berättelse som är direkt kopplad till självskada, vad jag minns. Vi har en till fråga. Vad kostar det för att få er att komma till arbetsplatsen? Jag arbetar på ett assistansbolag där jag gärna skulle vilja arbeta mer kring dessa frågor. Inom ramen för våra projekt så gör vi ju detta som en del i det. Ja, precis. Vilket betyder alltså att det inte kostar någonting i det här skedet. Utan att vi kommer gärna och har diskussioner. Har ni haft kontakt med Försäkringskassan om LSS, att sexualitet ska ingå i en bedömning vid LSS? Nej, det har vi inte haft ännu. Det var ett bra förslag på en viktig aktör som man kan prata med och diskutera vidare. Vi har ju bjudit in flera myndigheter och andra viktiga makthavare till den här föreläsningen idag. Så vi hoppas att det kan bli en fortsatt diskussion. Och på det temat så kommer det en till fråga. Hur ser intresset för frågorna på myndighetsnivå etc.? Har ni kontakt med Socialstyrelsen eller annan ansvarig myndighet kring ett fortsatt arbete? Ja, det har vi. Och än så länge tycker vi att intresset är positivt. Så det hoppas vi ska fortsätta. Men angående frågan om Försäkringskassan och bedömning, så vet jag att det också har varit en diskussion inom funktionsrättsrörelsen att inte alla är positiva till det. Så att det är en lite känslig fråga också hur man ska kunna göra det på ett bra sätt. Men det är absolut en viktig fråga som vi inte har tänkt på, men som vi tar med oss i det fortsatta arbetet. Och just frågan om hur det här ska regleras är någonting som vi inom projektet kommer att fortsätta att diskutera och ta upp. Alltså hur, det här som du var inne på, Julia, om att det finns olika åsikter i den frågan. Vi hoppas kunna ha en diskussion om det och försöka förstå hur det skulle kunna se ut så att människor känner sig trygga, men samtidigt att självbestämmandet får finnas kvar i det. Så det får vi se helt enkelt vart efter projektet löper, vad vi kommer till för slutsatser. Nu har jag två frågor till och jag tänker att nu rasslar in några fler. Jag tänker att vi fortsätter att ta de frågor som finns, men den som behöver kliva ur mötet får ju givetvis göra det. Nästa fråga. Finns det kurser att lära sig mer om att prata sexuell hälsa med alla varianter av funktionsnedsättning? Jag jobbar på en gruppbostad, men tror tyvärr inte att någon annan i personalen är intresserad av att lära sig mer om detta. Frågan om RFSU kanske har svar på det, om man anordnar sådana kurser. Jag finns ju på Lunds universitet och vet att på Malmö universitet finns det ju kurser i sexologi och liknande, och det finns ju säkert på andra ställen i landet. Ja, jag vet att det finns, det beror lite på vad man menar med vilken typ av kurser som det syftas på i frågan. För jag vet att det finns satsningar inom RFSU som handlar om att kunna rikta sexualupplysning till de här till personer med olika typer av funktionsnedsättning.
Men som sagt, det beror lite på vilken typ av kurser som det syftades på. Och här kanske det är någon, min kollega på RFSU kanske har någonting att tillägga. Ja, det jag kan säga är att det finns ju naturligtvis kurser och utbildningar kring sexualitetsfrågor generellt. Sen har vi också projekt inom intellektuella funktionsnedsättningar och neuropsykiatriska diagnoser kopplat till sexualitet. Så mitt förslag är att den som är intresserad hör av sig till RFSUs förbundskansli på rfsu.se kontakt och helt enkelt efterfrågar vad som finns just nu. Ofta är det så att det också går att skräddarsy utbildningar för olika intressenter. Så det är mitt tips. Då har vi en till fråga. Finns det några verksamhetsområden inom hälso- och sjukvården som återkommer i era material? Som särskilt lyfts där kunskapsnivån behöver höjas och bemötande förbättras? Några framkom. Undrar om ni märker några mönster? Tänker liksom generellt. Jag kan berätta att i mitt material så är det flera som har nämnt habiliteringen. Som en arena där man upplever att dessa frågor inte tas upp, men att man hade önskat det. Och även i rehabilitering efter skada, som jag hade ett exempel på. Sen är det personer med neuropsykiatriska diagnoser som har nämnt att inom psykiatrin vore det bra om det togs upp som ett tema också. Och där kan det handla också om relationskunskap och sådana frågor. Så inte nödvändigtvis alltså fysiska frågor kring sexualiteten och kroppen. Ja, och sen är det också en del som använder olika typer av mediciner eller hjälpmedel. Och där de upplever att läkarna inte beskriver biverkningar på sexualiteten eller potensen på olika sätt. Eller att man då när det gäller hjälpmedel inte får lov att köpa in vissa typer av sexhjälpmedel. Och nu när jag tänker efter, även arbetsterapeuter har nämnts som att man gärna skulle vilja ha stöd kring att utforma hjälpmedel för sexuella situationer. Eller hitta bra lösningar i hemmet för positionering och liknande. Jag vet inte om du har några exempel, Hanna? Jag tycker du tog upp bra exempel. Det som jag vill infoga igen, som jag tror att jag nämnde under presentationen, är ju också det här när det handlar om fertilitetsbehandling eller den typen av vård, att man upplever just brist på förståelse. Det har jag faktiskt också hört nu när du nämner det. Så det är egentligen överallt. Vi har lite tips i chatten om en kurs på Malmö universitet. Så för den som kan titta i chatten så finns det en länk där. Vi har också en fråga. Vilka grupper eller föreningar eller myndigheter diskuterar frågan om LSS och sexualitet? Ja, jag tror att båda våra projekt tillkom utifrån en upplevelse att det inte diskuteras tillräckligt och att det inte är någon som har tagit ett övergripande ansvar och att det är det som är målet också med våra workshops, att ge stöd för att olika myndigheter och verksamheter ska kunna ta ansvar. Och nu tar vi en sista fråga. Tidigare har jag hört personer på Socialstyrelsen och andra myndigheter motivera bristen på kunskapsstöd, vägledning och styrning kring sexualitet och funktionsstöd med att det inte har funnits som krav från funktionsrättsrörelsen. Tror ni att det går att samla rörelserna kring ett sådant krav?
Jag tänker att det är svårt att svara på i det här skedet av projektet, för att det har tidigare funnits starka krafter inom funktionsrättsrörelsen som motsätter sig den här typen av styrning. Så det är en av de viktiga frågorna som vi tänker oss att vi ska ta vidare under projektets fortsatta gång. Eftersom vi tror att det kan finnas en vinst med att försöka samla rörelsen. Och det är väl första gången Funktionsrätt Sverige som, alltså det är ju ändå en paraplyorganisation för många medlemsförbund, som man tar ett sånt här helhetsgrepp om frågorna. Så det är ju absolut en bra signal, tänker jag, inför framtiden. Absolut. Vi har ju några av våra medlemsförbund som har tagit i de här frågorna tidigare, men det finns ju också många som inte har riktigt vetat hur man ska göra det. Så det här är ett försök att hitta någon ingång som vi kan samlas gemensamt kring. Och med den sista frågan så får vi avsluta det här webbinariet. Vi är jätteglada att ni har varit med och lyssnat. Och som har sagts tidigare så ser vi gärna att ni kontaktar oss om ni har frågor eller tankar kring samarbeten eller vill bjuda in oss för en workshop. Så tack så mycket, och svara gärna på projektets utvärdering, och så hoppas vi att vi ses och hörs vad gäller de här frågorna framöver. Tack för oss. Tack, hej då.